allting. Oh, det är underbart. Häng med mig till skogen. Kanske det. Att du låser in dig. Vem låser in sig? Det var inget. Yeah. Du kom! Du trodde väl inte att vi tänkte låta oss hålla oss inlåsta? Du kom! Vi? Ja, där. Jag har aldrig fått den på grön då. Ja. Hej. Hej.